en viktig anledning är det som jag kallar för skattjakten i de här grupperna. Det vill säga att du kan plötsligt hitta någonting som är helt fantastiskt. Varför älskar man de här gamla sakerna? Vad har de att berätta som de nya produkterna saknar? Den senaste tiden, på väldigt kort tid, har en mängd olika shoppinggrupper på Facebook skapats. Och att kommunikationen är så annorlunda i de grupperna jämfört med i övriga internet. I projektet Sociala relationer och shopping på Facebook sökte forskaren Hanna Wittrock vid Lunds universitet svar på hur det här fenomenet kan påverka handeln och konsumtionsmönster i stort. Det som jag har identifierat i min forskning det är att den här konsumtionen också, eftersom den är så stimulerande, är att den kan sänka tröskeln för köp i butik. Den här rapporten visar på ett engagerande sätt hur en helt ny form av shopping har seglat upp som ganska betydelsefull över bara några år. Och att förstå den typen av mekanismer som finns idag är väldigt viktigt om man ska till exempel sälja via internet.